20. Har det gått bra idag? Ja, en kund, den går om dessutom långt idag. Jag vet vem det är. Men vad bra. Ja, ha det bra. Detsamma. Hejdå. Ja, förlåt, vi hade lite fest igår. Men det var bra musik vi spelade. Oj, förlåt, det var ju... Det är lätt som ni hade en rolig fest. Nästa gång är det min tur. Absolut. Karl heter jag. Bor på våning 3. Jag heter Ali. Trevligt att träffas. Jag måste gå och lägga maten till kylen. Trevligt att träffas. Hej då. Du, skulle jag kunna få träffa dig lite senare? Jag ska iväg på tillbaka till jobbet. Men du kan ju få köra på mig igen om du vill. Nej, jag måste gå till tandläkaren idag. Ja. Men du ska väl få köra mig igen? Ja, jättegärna. Men okej. Okay. Vi ses sen då. Ja, det gör vi. Ja. Hej då. Maria. Oj, vad är snabbt det går när man har beställt ut. Hej. Hej. Jag var här tidigare och handlade. Och jag tror att jag glömde min plånbok. Okej, hur ser den ut? Den är lite röd, tror jag. Tror du? Det var hon som alltid är sen. Hon har rött hår som satt här. Ja, Anna menar du? Ja. Det kan nog stämma. Jag tror att hon hittade en plånbok. Men hon sa att hon visste vem det var. Ah, vad bra. Men hur kan jag få tag på henne? Ja, hon är här imorgon så du får komma tillbaka då. Imorgon? Hej Anna. Hej. Ska du också in? Ja. Och det är inte så roligt. Och din nya granne glömde sin plånbok i kassa. Kan du ta hand om det och lämna tillbaka det? Ja, jag tror jag, men... Inga men. Du kan inte ens prata emot. Hejsan! Hej! Vad gör du här? Jag tänkte sortera lite. Vill du se vad vi ska göra någonstans? Ja, gärna jag behöver. Vad gör du något? Behöver du göra något? Ja. Idag så jag var till affären. Jag tror att jag glömde min plånbok. Men jag är inte riktigt säker. Du kan bara fråga mig om hjälp. Ja, förstås. Samir, jag tror du är en bra vän. Tack, det kommer jag ihåg. Men nej, jag har glömt en rörmokare. Kan du göra den här färdig? Ja, det tror jag. Ja, det tror jag. Tack så mycket. Hej då. Hej,
Nej, sista hade jag inte den här. Nu har jag. Förlåt. Hej! Hej! Hallå! Ali! Är du där? Maria. Hej. Jag tror att du tappade din handske när du hjälpte mig. Vänta lite. Men hur? Jag har letat. Det är en plågsam historia med tandläkare och... Vill du ha kaffe och kolla hur det gick till? Ja, tack, det vill jag. Om du vill veta hur jag letat. Thank you.